6. Använd konjugat regeln och förenkla. Sen här då. Tar vi S och därmed 4. Och sen S upphöjt 2 subtraherar med 16. Och konjugat regeln säger så här. Att vi måste ha S, roten ur av S upphöjt 2. Plus roten ur av 16 är 4. Och den andra är S subtraherar med 4. Exakt samma. Men motsatta tecken. Där är S och där är 4 där uppe. Jag kan gruppera den så att den här hela och den här hela blir 1. Så har jag bara 1 kvar där uppe. Det är 1 där. Och det är 1 också där egentligen. Så S subtraherar med 4. Det är inget mer.